tillsammans. Där är Hugo, Wilhelmska och Sherry. Men han ska egentligen inte vara med oss. Men... Du, jag kommer dö snart. Ja. Vi kör på X-Force. Simon Sigge server. Hans kanal i... Länkar vi i description. Och jag är hyfsat ny på den här servern. Jag gör det idag. Men jag har hunnit bygga ett hus och sådär. Och skaffa skydd och grejer. Men i alla fall. Här är ett stort farmhus som de byggde för typ en halv minut sedan. De kommer ha all sorts grejer som man kan farma i det här huset, tror jag. Ja, de flesta de... Ja, pumpkins, det är värdelöst, tycker vi. Man kan väl bygga snyggt med dem, men ja. Och nu när det är något fel på Skype eller på min dator, så ibland kommer ni höra dem bra och ibland kommer ni höra dem dåligt. Men i alla fall. Jag visar er till mitt hus nu. La la la. Här har vi mitt hus bakom träden. Här har vi mitt hus. Det är inte riktigt klart. Jag ska bli klart snart, men jag har ingen tillräckligt med logs. Jag har. Ja. Här är min lilla balkong. Här nere har jag en mine. Och in dit har jag en farm, fast den funkar inte riktigt. Kista, furnace. Kanske inte borde berätta om det. Och säng, som jag borde sova i. Och så har min balkong med solstolar. Det är typ det. Och så har vi Wilhelmskis hus. Wilhelmskias hus. Du kan griffa in det ifall du vill. Fast dörrarna var öppna. Oh, tjena på dig! Nu ska jag ta mina saker ur min ender chest. Jag hade ju morötter och gunpowder och massa kabel där i. Jag sa att du skulle sätta in det viktiga, alltså, så sätter du in gunpowder. Och kabel. Och här, om ni jämför... Skit i det. Jag har typ en halv stack diamonds i min... Jag har 4 stacks. Och det är bara jag och Ville, och är det där Paves hus, eller är det... Det är Paves. Alltså, är det ett hus, eller är det en skitstor brygga? Ja, det är ett hus, men han ville bygga det där, jag vet inte. Alltså, det är typ ut som en skorpion i vattnet, men ja. Ja, men det, om du kollar härifrån så ser det ut som en typ... En apa. Nej, en typ, ett får som räcker ut tungan. Ska vi se? Ja, jag måste se. Jo, men det gör typ det. Eller, ja, det gör det. Nu har jag konstaterat det. Det här är fåret på tungan. Så. Och här har vi en otroligt lång railroad. Eller den ingen nu. Ja, allt på den här servern är... Har vi byggt i survival? Japp. Yep. Ja. Det är helt survival server. Det finns inget TV. Det enda man får använda, det är toggle downfall. Ja, det är det enda. Det är för att... Gå till stadshuset och visa regeln. Ja, ska jag springa 60 ut. Det går 750 block, så det vill jag inte göra. Eller ta den vanliga vägen. Den är absolut kortast. Ja, precis. Ja, du har byggt klart vägen här till ditt hus. Yes. Ooh, nice. Tackar. Jag måste bygga klart mitt hus, det ser ut som lite hur som helst. Det är ganska snyggt faktiskt. Det ser helt okej ut, men jag är inte så här. Helt nöjd. Det är det snyggaste huset jag har gjort, men det ser helt okej ut. Alltså, jag har kört slut på 2 feta diamondspadar på det där huset som vi har byggt. De är inte direkt feta. Är de visst? Nej. Sluta. Får man göra en träkoja i det här trädet? Nej, bygg ingen träkoja, för det, alltså då vi vill inte ha någon träkoja, för liksom, för det första så brukar man alltid typ misslyckas med dem, och så blir de helt fula. Förstörda och... Bara en fråga, varför flyger alla båtar? Ja, det är bara lag, så gör det för mig med. De bara... Wow, jag råkade putta in en båt i kanten.
Den köpte jag för en diamond. Nej, jag ska bara. Nu ska vi få lite extra view av allting här. Så här har vi fåret med tungan, mitt hus bakom träden, Wilhelmskis hus och stora farmen och oändlig railroad. Det var railroad. Och min båt slutar inte åka. Hallå? Ja, men den här staden är inte helt. Alltså min båt slutar inte åka. Den här staden är ofunklig. Seriöst, min båt slutar inte åka. Jag ser knappt staden längre. Nej, men åk tillbaka då. Men det går ju inte, den bara fortsätter. Ja, men hej då. Nu hugger vi här. Jag tror att W-knapp hade fastnat lite. Smart. Jag var på GameX idag. Det var inte som jag trodde. Men... Det tar bara en kvart för mig att åka dit. Xbox. Jag hade förväntat mig att de skulle ha Black Ops 2 där. Eller att Stamside skulle vara där eller något sånt. Hur lång tid tar det för dig att åka dit? Ungefär en kvart. Samma här. Jag bor ju i Täby. Ja, just det. Ja, för mig tar det typ en dag. Jag är cool. Det tar en hel jävla dag. Det här är väl i Kristinehamn? Vadå krascha båt? Kristinehamn? Ja, nu står det en zombie här nere. Ja, men... Som bara ramlade ner från skyn. Ja. Men nu får jag faktiskt... Nu hänger jag vad ska vi göra i den här Let's Playen. Och jag får meddela att under dig, Sherry, är det 4 zombies. Ja. Så vänta, jag vill gå och slakta dem. Jag är level 9. Jag tar dem. Jag är level 17. Jag är din ursprungliga. Oh, alltså det buggar ner zombies hela tiden. De bara typ ramlar genom golvet. Mm, det var därför det försvann en zombie härifrån. Det var egentligen 4. Där kom den igen. Zombie! Vad lol. Inte Lillipet. Lillipetsen har slutat fungera. Ja. Alltså den sätter ju helt random. Men nu funderar jag på om vi ska avsluta det här avsnittet här. Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Men alltså, vad håller du på med? Men det var allt för den här episoden. Vi ses i nästa. Hej då!